Hans röster i höstens val. Måste man inte ta debatten med ett sånt parti? Det kommer ju att tas debatter med Sverigedemokraterna i de fullmäktige församlingar där de finns eller i de kommunala ledningar där de sitter idag. Det är ju omöjligt att inte ta debatter med dem. Jag tror att det har förekommit debatter på många andra ställen där de har funnits också under den förra mandatperioden. Men däremot att sitta som partisekreterare och ta en debatt med honom, det tror jag varken gör till eller från. Jag tror att det är samhällsförändringarna och vårt samtal med Sverigedemokraternas väljare som är det viktiga. Inte sån här konfliktfyllda debatter som inte ger någonting med en partiledare som bara vill göra sig själv än mer rumsren. Per Schlingmann, varför tror du att det gick så bra för Sverigedemokraterna i valet i höstas? Alltså jag tror att det de gjorde var att de lyckades av väljarna uppfattade se vissa samhällsproblem som andra inte såg. Där ligger också en paradox skulle jag vilja säga. Därför att till grund för deras existens ligger mycket att Sverige misslyckas med integrationspolitiken. Till grund för det ligger skulle jag vilja säga bristen på jobb. Och enligt min uppfattning så är det att vi följer nu en politik som ska leda till fler jobb som väldigt mycket bygger på att vi ska återanvända traditionella svenska värderingar för att det ska lönas att arbeta, människor ska komma till sin rätt och så vidare. Och vår bild är ju att det som en gång gjorde Sverige starkt och rikt, det är också det som ska göra det i framtiden. Och på det sättet vill de vill ju bryta med det svenska. Alltså de vill isolera Sverige, de vill göra det mindre lönsamt att arbeta. De har en ekonomisk politik som är helt ofinansierad, som skulle leda till att vi skulle vara tvungna att skära i polis, i skola, i sjukvård. Så att det är en paradox egentligen att de har lyckats se någonting som av väljarna uppenbarligen bättre än vi. Men deras svar är någonting som jag tror att väldigt få väljare vill ha. Ni har ju båda på respektive håll, era två partier, utmålat, sagt att Sverigedemokraterna det är någonting som ni måste hantera från de etablerade partiernas sida. Socialdemokraterna skrev redan i valanalysen 2002 att det här är en av de viktigaste frågorna under kommande mandatperiod. Ni har tillsatt en särskild grupp i Moderaterna som ska studera Sverigedemokraterna. Är inte det här ett misslyckande för er? Det här är någonting som ni har pratat om så pass länge och ändå växer de så snabbt. Ser ni det som ett misslyckande för era egna partier? Ja, det är klart att man kan säga att de har växt snabbt under de här fyra senaste åren. Men jämfört med andra länder så har det ju dröjt länge innan vi har fått ett så pass stort främlingsfientligt parti. Men nu är de ju här och nu ganska är de här, stora. Ja. Och jag tror att vi har lyckats hålla dem undan väldigt länge. Men vi har inte varit tillräckligt duktiga på att se de samhällsproblem, de ofullkomligheter som Sverigedemokraterna har talat med kanske framförallt äldre väljare om. Och det är ju de sakerna vi måste ta itu med. De har ju proteströstat väldigt många av dem som har varit Sverigedemokraterna i det här valet. Tror ni, kort svar, tror ni att de kommer in i riksdagen 2010? Ja eller nej? Per Schlingmann, vill du börja? Jag tror att det hänger mycket på oss. Så jag tror att de har möjlighet att göra det. Men jag tror också att vi kommer att föra en politik som gör att människor ser att det finns alternativa sätt att komma åt problemen. Marita Uskog, ja eller nej? Ja, jag tror att väldigt många människor som proteströstade i det här valet på Sverigedemokraterna kommer att inse att det finns andra partier som är mycket bättre att rösta på om man vill göra någonting åt ökade klassklyftor som Moderaterna kommer att stå för under de här fyra åren. Vår reporter Jonas Leijonhufvud besökte veckan opinionsinstitutet Synnovate Temo som har studerat Sverigedemokraternas framgångar. Ja, Sverigedemokraterna fick ju nästan 3% i riksdagsvalet. Hur går det i nästa val? Det är svårt att säga, men ser man tillbaka så de har lyckats växa historiskt. Där vi kan se att man vid fyra av de fem senaste valen har mer än fördubblat sin storlek, så tyder allting på att om historien återupprepar sig så tar man sig in 2010. Vad handlar det om för procentsatser? Vi har gjort lite olika beräkningar och man kan inte säga någonting med säkerhet, men återupprepar sig historien så kommer de hamna någonstans mellan 4,3 och 8,6. Så det är inte orimligt att tänka sig ett valresultat på mellan 6 och 7%. De tar alltså in sig i riksdagen med bred marginal? Mycket tyder på att de har goda möjligheter att göra det.
Vad tror du kan hindra Sverigedemokraterna från att ta sig in i riksdagen vid nästa val? Ja, det finns ett flertal faktorer som påverkar det, inte minst alla nya företrädare de har fått i många av landets kommuner. Hur kommer de att förvalta och ta hand om det mandat man har fått av väljarna? Det tror jag har stor betydelse för möjligheten att komma in. Jag tror också hur andra partier väljer att bemöta Sverigedemokraterna har en stor betydelse. Hittills har partierna mångt och mycket valt att tiga ihjäl Sverigedemokraterna, och under den tiden har man fördubblat sig vid varje val. Så att ska andra partier förhindra att de når framgångar, då måste man kanske bemöta dem istället för att tiga ihjäl dem. Ta debatten helt enkelt. Ja. Ja, de kan få mellan 6-7% av rösterna enligt beräkningar då från Synnöve Temo. Niklas Källebring säger också här att det hänger mycket på hur ni agerar i era partier. Inför förra valet bestämde sig alla partier utom Folkpartiet att inte ta debatten och inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Hur kommer ni agera nu? Har ni en gemensam strategi? Kommer ni prata med dem? Vi har inte en gemensam strategi, och jag tror att det är någonting vi inte ska göra, så är det att säga att vi 7 partier, vi är ett etablissemang, nu ska vi agera ihop här, utan snarare handlar det om att vi som partier måste visa väljarna att vi är intresserade av deras vardag, av samhällsproblem och hur Sverige fungerar. Men jag skulle säga att vi kommer att möta Sverigedemokraterna i diskussion och debatt mycket mer, men vi har också valt att göra det i de församlingarna som väljarna har valt in dem. Inte, du menar att ni kommer inte debattera med dem på riksplanet? Alltså, det är ju ingenting som är heller utesluter, men det mest relevanta är ju alltså där de har fått mandat av väljarna, alltså i 144 kommuner. Vi kommer ta väldigt tydliga diskussioner med dem, och vi kommer att visa väljarna där vad de står för. Mm. Hur gör ni, Marita Ulvskog? Vår valanalys är ju inte färdig än, så att vi kommer säkert att få en hel del idéer ur det materialet. Men självklart är det så att i de fullmäktigeförsamlingar där de har funnits och där de nu finns, där kommer det ju att vara en diskussion mellan våra partiföreträdare och Sverigedemokraterna. Och i en del kommuner så är vi i opposition och Sverigedemokraterna sitter och formar makten i en del kommuner. Så det är klart att det kommer att bli en hel del tuffa debatter. Om det blir riksdebatter, det vet jag inte. Det får vi väl se. Vi får laga efter läge. Men vi tror ju inte att huvudproblemet är att vi inte har haft centrala debatter med dem. Utan huvudproblemet är det att det finns för många väljare i olika delar av landet som upplever att deras vardagsproblem inte har blivit sedda. Mycket äldre människor som har fått en massa felaktiga föreställningar om hur äldreomsorg finansieras. Tror du på de här siffrorna från Synnöve Temo, tror du att det ligger någonting i dem? Tror du att det kan landa där någonstans mellan 6-7% i nästa val? Alla prognoser är ju egentligen uppmaningar till att se till så att de inte inträffar om det är dåliga prognoser. Så det hänger på oss, och jag tror att vi kommer att jobba väldigt intensivt tillsammans, framförallt med de kommunföreträdare som jobbar i kommuner där Sverigedemokraterna spelar roll. För Sverigedemokraterna har ju en tydlig strategi för de kommande åren. Det handlar om att ta sig in i riksdagen 2010, och som verktyg för att nå dit så har man en tydlig plan. Vi ska titta på ett citat här. Man planerar att agera lokalt. Kommunpolitiken är vårt främsta skyltfönster mot väljarna, ur Sverigedemokraternas dokument Operation Riksdagen 2010. Vad är ert råd då till era lokala företrädare? Ni pratar mycket om det, att ni ska ta debatten lokalt. Då. Har ni gett dem utbildning? Hur jobbar ni med era kommunpolitiker som sitter ju varje dag och behöver hantera den här frågan? Per Schlingmann, det intressanta är att jag har ju fört mycket dialog med våra kommunala företrädare, och det ser väldigt olika ut i olika delar av landet. Alltså, jag har något exempel där Sverigedemokraterna röstat i de sista 40 omröstningarna i kommunen 38 gånger med Socialdemokraterna, och vissa andra kommuner ser helt annorlunda ut. Alltså, det viktiga är att det som är grunden för Sverigedemokraternas framgång, det är att vi har misslyckats med integrationspolitiken, misslyckats med jobben. Vi måste som kommunala företrädare och som företrädare på riksplan visa väljarna att vi tar det på allvar. Vi har en politik som leder till fler jobb, och det är grunden där det handlar om. Alltså att våra lokala företrädare också tar sig ur kommunhusen, är ute bland människor och ser samma problem som väljarna gör och säger att låt oss göra någonting åt det. Efter valet så gick båda era partier ut väldigt hårt och sa att ni inte kunde tänka er ett samarbete med Sverigedemokraterna överhuvudtaget. Här är ett par ganska typiska citat från eftervalsdebatten.
Sen Otto Littorin som då var partisekreterare för Moderaterna sa vi samarbetar inte med dem, vi gör oss inte beroende av dem. Och du Marita Ulfskog sa så här, vi samarbetar inte med Sverigedemokraterna varken på lokal nivå, landstingsnivå eller på riksnivå. Gäller det här fortfarande, den här väldigt hårda linjen? Ja, det är vår absoluta utgångspunkt. Mm. Och jag har också pratat runt med våra kommunala företrädare och min bild är att vi håller oss till detta.